Imorgon är det alltså tävlingsdags. Vi börjar sända 18.30. Tävlingen ska dra igång, säger jag. Klockan 19, för ni kanske minns allihopa. Du kommer ihåg hur det var senast. Jag tror du tänker på den maratonsändningen som vi hade då för 2 år sedan. Ja. VM inleddes ju med Super-G för damerna för 2 år sedan också i Schladming. Till sist kom den tävlingen igång, men vi fick vänta länge, länge. Så här nere ser det fint ut, men när man kommer lite högre upp så ligger det ett tjock dimma där uppe. Vi ska be oss ner till Johan igen. Jag vet inte om du har nya uppgifter när det gäller lite förutsättningar för tävlingen också där. Ja, men jag har det. Alldeles nyss fick vi veta att det är försenat. Starten till 11.30 och ni tittar upp själva så är det så att dimman ligger rätt tät en bit upp. Tack för det, Johan. Bra, då ska jag lugna ner mig lite grann och prata lite långsammare, för nu kommer vi ha tid att säga allt vi vill. Situation on the top, nicht fahrbar. Nicht fahrbar. Nicht fahrbar. Johan, visst har de fått skjuta på starten ytterligare en stund, va? Det stämmer bra det. Bra kvarts förskjutning då, som nu var till 11.45. Det var inte 15 minuten. Johan Ejeborg, har du nya besked? Tyvärr inga roliga besked då. Det är, nu säger man klockan 12. Nicht fahrbar. Ja, 12.15 är senaste budet. Publiken, de försöker att hålla igång. Bra, vi fortsätter med vårt lite förlängda snack inför denna VM-premiär, damernas Super-G alltså. 12.45 är det nu. Nicht farbar, tycker jag. Nej, jag vill inte höra det. Ny starttid klockan 13. Jaha, ja. Nej, men så trevligt. Ja, ytterligare en liten försening nu. 13.15 är alltså den nya. Där dyker upp en ny liten skylt, ja. Den var ju rolig. Nicht farbar. Ja, där hade vi det. Klart och tydligt. Så att ni inte kan tyska så har ni väl lärt er 2 ord idag i alla fall. Nicht farbar. Det går inte att köra just nu. Daniel. Nicht farbar. Herbert. Farbar. Herbert är ändå våran kille, känner jag. Han säger farbar varje gång. Jag vet inte, Herbert står säkert här någonstans vid målporten där. Om vi tittar bort här så ser du att folk börjar gå hem här nu. Det börjar bli glest på läktaren. Det är inte riktigt den där partystimmungen. Alles klar. Bei mir ist es jetzt farbar. Farbar. Daniel. Farbar. Herbert. Es ist farbar. Und dann ja. Farbar. Wir sind farbar. Ja, så där såg det ut för 2 år sedan. Vi hoppas ju, även om det var väldigt trevligt, att det där inte ska upprepas.